Klimathjältarna och forna elitidrottarna Heidi Andersson och Björn Ferry teamar upp med Volvo lastvagnar för att göra Transportsverige mer klimatsmart. Ska vi nå de här målen under 2 grader och så vidare, då måste vi sluta använda fossila bränslen. De har tagit fram sin egna version av framtidens miljövänliga lastbil. Men vad kommer Volvos experter tycka om idén? Häng med i finalen. Hållbarhetsutmaningen med Heidi och Björn. Heidis och Björns resa når sitt slut på Volvo Museum, där besökare kan beskåda Volvos historiska arv genom utställningar som visar allt från personbilar, bussar och lastbilar. 1928, Volvos första lastbil. I trä, ekra. Rör dig. Mm. Mm. Det är också här som Volvos experter för första gången ska få se Heidis och Björns ego-run. Hej, välkomna. Välkomna. Vad spännande det känns. Nu är vi jättenyfikna. Hur har det gått? Ja, det har inte varit helt lätt, det ska jag då ärligt säga. Nej, och framförallt som tidsperspektiven, om det handlar om att en lastbil som kan funka här och nu, eller om vi tänker mer framåt, då var ändå det framtidens lastbil som vi har fokuserat på. Är ni redo? Ja. Låt oss presentera Ego-Run, framtidens självkörande klimatsmarta lastbil. Den är helt elektrisk, den har batteridrift. Och den kan ladda själv och den beställer reservdelar själv. Och den är gjord i förnybar kolfiber. Och sen har den solceller härifrån, hela vägen, över hit bak. Räckvidden är minst 60 mil. Ja, inte upp till, utan inte upp minst. Till. Minst. Så att, och det är under alla förhållanden. Och Ego-Run kör själv. På latin. Nu har ni fått med allt, tycker jag. Fantastiskt klimatsmart helhetstänk. I vilket tidsperspektiv har ni tänkt i detta? Hur långt bort ligger framtiden? Framtiden här. Ja, vi säger 2030. Den som inte har det här 2030 finns inte. Ja, det sätter ju lite press på oss. Det var väldigt tydligt. Ja, det var verkligen tydligt. Kände som en klump i magen liksom. Hur har ni tänkt kring formen? Jag ser att den har en ganska speciell profil. Vi har tänkt på droppformen. Försöka få den smal och så bredare och sen smalna av bakåt. Och så lite Volvo-identitet i fronten där med lamporna. Det var en sån tanke. Återigen ganska svårt att limma och klistra. Den är inte jättestadig. Hur har ni tänkt kring tillförandet av energi till fordonet? Ni har ju tänkt på solceller, men har ni tänkt på något annat sätt? I och med att den ska gå hela tiden så vill man helst inte att den ska stanna och ladda. Vi ser en viss vägsträcka där man kan ladda på vissa ställen av den här. Inte kanske hela vägsträckan. Och där kör det lastbilar, bussar, personbilar. Bra tänkt. Mycket bra tänkt. Elfordon är en otroligt viktig del av framtiden. Men det händer ju inte överallt samtidigt i världen. Ja, det kommer ju vara en mängd olika lösningar om man ser till hela världen. Så är det. Det här blir som kanske visionen om dit vi ska. Men nu då handlar det om att byta bränslen och göra det man kan med befintlig teknik. Och de lastbilar som rullar nu och är nya nu, de kommer att rulla i 20 år. Så vi måste ha de alternativa bränslena, de innovationer vi kan göra på den tekniken också. För de kommer att finnas under lång tid. Ja, vi lägger ju en plan där vi både ska försöka förändra det vi har idag. Steg för steg dra nytta av dagens lastbilar. Använda de förnybara bränslen som finns. Men också steg för steg skapa förutsättningar för inte minst elektriska lastbilar, gaslastbilar. Se till att det finns tankställe, att det finns produktion av förnybara bränsle. För vi behöver ju mycket mer förnybart bränsle. Men nu har ni ju fått modellen, ja, så nu är det ju bara att börja bygga. Tack för att komma. Det har varit väldigt lärorikt. Tack själva för att ni kom. Ni är ju för oss våra sanna miljöhjältar. Och som ett tack så vill jag lämna över de här medaljerna. Jag tror ni gillar medaljer. Medalj! Ja, tackar! Fortsätt tänk på transporter. Ställ krav på transporterna. Det hjälper oss och det hjälper klimatet. Ja, men det gör vi väl. Det kan ni också göra. Bra jobbat Heidi och Björn. Kanske Ego-Run också får en plats på Volvo Museum en vacker dag.